God morgon, god morgon, god morgon. Från en ny jävla vlogg. Vi hade spöktimmen här som gäster i vår podd, vilket var otroligt läskigt. Alltså vi satt med gåshud typ hela avsnittet. Så det här släpps alltså nästa vecka. Ni får inte missa det här. Men från podd till Alice kontor. Vi ska fota nytt poddomslag. Och jag kände bara så här: let's fucking do this. Jag vet inte allt vad planen är, men Molly och Bea har en otrolig plan. Och de är ju våra stjärnor, så I trust them. Så nu kör vi. Jag funderar också på om man ska... Helvete vad snygga. Det känns som att vi ska spela in en porrfilm. Så är det på varje vår coach. Ja, varför är det? Så nu har vi fotat nytt poddomslag och nu är jag på väg till en lunch med Twist and Tango, vilket ska bli jävligt trevligt. Så ja, vi har inte ens hunnit prata än, men den här dagen går i ett, precis som vanligt. Så nu åker vi mot den här lunchen. Hejsan! Hej, hej. Så nu ska vi gå in här. Jag var bara tvungen att ta ett samtal med Golly som ringde. För hon fyller år, så jag var tvungen att gratta henne. Men nu ska vi gå in här och äta middag. Nej, lunch menar jag förresten. Och jag är så hungrig. Hej Gloria! Så det är väldigt kul, man går runt i hotellet så ser man konst överallt. Ska ni göra mer konst? Ja, det matchade så fint. Även om det är lite mer färgglatt kanske, så matchar det väldigt fint med den här telefonen. Ja. Som hänger bakom oss. Då känns det. Så, då har man ätit en god lunch och nu hemåt för att bara svara på lite mejl, och sen är det dags att hämta Ivy på förskolan. Alltså dagarna går i ett, så man hinner ju typ ingenting mer än typ 1-2 möten, svara lite mejl, jobba lite och sen är det dags att åka hem och hämta barn. Men man kämpar på. Så nu är jag alltså tillbaka här på kontoret och nu ska jag sätta mig och svara på lite mejl. Men innan jag gör det så tänkte jag bara visa er. Snygg outfit by the way. Snygg. Det var faktiskt Twist and Tango. Men jag vill bara säga det att den här delen är faktiskt betalt samarbete med Edblad, vilket jag älskar och vilket ni älskar. För att ni är fan lika besatta av Edblad som mig, och det dör jag för. Just nu med min kod KLARA20 får ni 20% rabatt i både faktiskt Edblads fysiska butiker men också online givetvis. Hur länge koden gäller och all sån information hittar ni i beskrivningen precis som vanligt. Men som sagt, glöm nu inte att den här koden gäller bara en vecka precis som vanligt. Så att håll i koden, utnyttja koden och passa på nu, för de har fått in så mycket fina saker. Och ni vet ju mina classic örhängen som jag alltid har. Alltså som sagt, de här örhängena har jag haft i flera år. Alltså jag vill nästan börja tro att det här är 8 år jag har haft de här örhängena. Alltså på riktigt nu. Alltså de kan jag ha varje dag. Vare sig jag ska på fest, ska jag bara vara hemma. De funkar jämt. Men dagen till ära så tänkte jag faktiskt visa några andra som faktiskt är väldigt lika dem. De är liksom lika i stilen som ni ser. De här är ju liksom lite mer chunky, men liksom samma typ av liksom stil på örhänget. Och älskar dem. Det är också den här liksom, en lite större och lite mindre. Tycker att det är så nice. Jag ska visa också, Bea har jag också valt ut så mycket. Oh my god, du har fan mina örhängen. Jag snodde dem. De är, kom. Men för nu ska jag visa. Jag är av mina nya. Nej, jag älskar, alltså du är en cool tjej nu. Tack. Det är Bea alltid i och för sig. Ja, men jag har lite chunky. Ja, vi har ju lite olika stilar. Ja, vi har ju det. Jag är lite mer ibland så här less is more. Och du vågar ju, alltså jag är inte tillräckligt cool för att ha såna här smycken. Nej. Men är ni lika coola som Bea, vilket ni är, så är ju de här nice. Hur fint var inte det här? Ja, men plus också det till. Jag älskar det här. Älskar. Ja. Älskar och sen det. så har jag satt ihop de här 2 ringarna. Ja. För vi har samma. Men vänta, vi är ju samma. Jag vet. Nej men, gifta. Alltså, vänta, jag kommer till ringarna då. Ja, okej jag kommer då. till ringarna. Men grejen var att jag tänkte sen till ikväll, för då ska jag iväg på en middag. Då skulle jag ta på mig lite festligare örhängen. Och då stod det mellan 2 örhängen, bland annat då de Bea har valt. Eller du har snott av mig skulle jag säga.
Är det fokus? Bland annat dem, och de tycker jag är så nice just för att de är väldigt nätta. Alltså nätta men ändå liksom stenar. Vilket känns lite mer party och festligt. Och sen ska jag visa de andra ikväll, vilket de älskar jag också. Men de är lite tyngre så. Men älskar din look. Ja. Det är de är så nice. Visst. Och du har ju ändå också en lite grövre ring också. Kan du visa den med? Nej men grövre, men den är ju också lite mer statement piece. Exakt, den är lite större. Och sen så har vi samma ring. Ja, fast jag har satt båda mina på en och samma. Ja, det var ju fint. Visst. Jag har så och Bea har alltså, hon har satt ihop dem så. Skitnice. Älskar! Ja. Jag tycker att det här var så Jag fint. är väldigt nöjd. Jag är också väldigt nöjd. Men jag är i och för sig inte klar med mig. Nej. Jag sen valde ett sånt här halsband, vilket jag tyckte var så fint. För det är också återigen lite less is more. Men det här halsbandet matchar jag faktiskt ihop med det här armbandet, vilket jag tyckte var så fint. Och till det här halsbandet och armbandet finns det faktiskt örhängen som matchar. Älskar dem. Alltså de här har jag haft tillsammans med de här. De två är väldigt fina att matcha ihop också om man bara vill ha liksom lite enkelt till vardags. Och det funkar till fest med, för det är ju sten och sånt också. Men de är liksom lite mindre så. Skit nice de två. Vet ni vad, jag kommer visa mer snart när vi ska ut och käka middag. Men jag tänkte bara dela med mig som sagt först. Och älskar de här två ringarna. Tycker att de är skitsnygga. Vet du vad, jag älskar faktiskt allt. Nu ska jag sätta mig ner och svara lite mejl innan det är dags att hämta Ivy på förskolan. Så vi hörs om en liten stund. Hörrni, ny dag. Det blev faktiskt en ganska sen kväll för mig igår. Och sen var det så stressigt när Ivy och alla kom hem. Så jag vloggade faktiskt inget mer. Men nu är det som sagt ny dag och vi är på väg hem till Humlan för en brunch. Så det här ska bli väldigt, väldigt trevligt. De hyr ju faktiskt en lägenhet just nu i Hammarby Sjöstad. En väldigt, väldigt trevlig lägenhet som jag har sagt till henne att hon borde fråga om de får köpa den. För den är så trevlig. Du har inte varit där, va? Nej. Den är i alla fall jättefin. Så vi är på väg dit. Humlan har förberett brunch. Vi är absolut 20 minuter sena. Men nu åker vi. Oj, vad trevligt. Här är stort hej. Humlan, hur sur är du på oss att vi är sena? Lite småbitter, gravid och väldigt hungrig. Så Ja, vi ber 100% om ursäkt. 100%. 100% Ivy, vilken lyx vi kommer fram till. Det finns en stol till Ivy. Men gud! Det gick till vår bebis, men jag har tagit bort bebisdelen. Jag dör. Så jävla gosig. Oj, jag kör redo där. Hon bara, jag är redo att käka. Vet du vad, jag känner samma. Fy fan vad trevligt. Alltså, wow. Vad är det här för gott bröd? Du, jag har skickat Janne på jakt. För jag bara, Klara är väldigt kräsen när det kommer till bröd. Det måste vara något. Nej men sluta. Ja men det är, du gillar ju bara vissa bröd. Typ, du är inte riktigt... Vadå, jag gillar ju allt bröd. Så länge det är vitt. Ja men det känns som att du gillar inte lyxigt. Surdeg och sånt. Nej. Så det här är ju vallmofrö. Så här, riktigt vitt Du, bröd. jag ser, det här är en riktigt bra 10 av 10 limpa. Som också är hård på utsidan och fluffig inuti. Hej Ivy. Hon bara, jag vill ha. Ja, Ivy är också jättehungrig. Ska Och vi göra lite våfflor. Oh Ja, my den här har god. legat här en timme för jag hade den redo till Ivy. Den är ju stenhård. Men vi gör en ny. Vet du vad, nu ska det vara mysigt. Åh, vad fin jag blev, Ivy. Med bandet så här. Ja. Otroligt. Är det nya modet? Har du kvar ditt band på dig? Nej, det åkte av. Han drog av det. Okej, kolla bagen. Ska jag kolla spegeln? Ja. Ja, du puttar liksom iväg med till spegeln här. Ja, är det på ett annat sätt den här gången? Åh, vad fint bandet blev i spegeln. Väldigt annorlunda från innan. Verkligen. Så nu är vi hemma från Humlan och från brunch. Det var väldigt, väldigt mysigt. Och nu ska jag börja slira om till att gå ut ikväll. Jag ska alltså fira min tjejkompis Golly som fyller år. Så hon har alltså styrt en middag här borta. Vilket känns asfestligt. Så jag ska sätta på mig, det står liksom dresscode är black, elegant. Och då tänkte jag, okej, vad har jag hemma? Men jag hittade en klänning som jag tänkte av ett annat tillfälle faktiskt. Men som jag inte har använt än. Så då tänkte jag, den är perfekt, den tar jag. Så den tänkte jag ska visa er allting. Och sen en väska till. Och sen är jag egentligen redo och go. Men klockan är
4-5 snart. Och det börjar bli mörkt ute, så jag tänkte att jag ska sätta mig och börja sminka mig så att det blir gjort nu. Så att jag hatar att sminka mig när det är mörkt, för då blir aldrig färgerna rätt liksom. Men jag ska nog köra väldigt lugnt. Alltså jag ska faktiskt nog inte gå ut och festa ikväll, men jag ska vara med på middagen och fira henne och sånt. Och sen när det är dags att gå ut, då ska jag nog gå hem. För jag ska upp tidigt imorgon och jobba igen tyvärr. Vi ska spela in en Vem bor här, vilket känns askul. Men som sagt, nu är det lördag, den här släpps ju imorgon. Gud, det är verkligen närtid idag. Men jag tänkte bara visa, när vi åkte hem från Humlan så stannade jag och John till på Acne. Och det är livsfarligt, för jag älskar ju Acne. Alltså jag älskar Acne på ett sätt. Så John köpte en assnygg jacka, jag tänkte visa er. John köpte den här bomberjackan och jag sa till John, jag bara, den här kommer jag absolut sno av dig. Älskar den. Och så står det liksom Acne så. Väldigt så här klassiskt snygg bomberjacka, lite oversized. Och jag köpte en skitsnygg väska. Alltså jag älskar när jag kommer in till vardagsrummet. John bara, säger du att det är din jacka? Nej, jag har sagt att det är hans. Men jag köpte... Men du får låna den, älskling. Åh, vad snällt! Du får låna den. Jag köpte i alla fall den här väskan. Det är din. Älskar den. Alltså hur snygg. Mocka. Tyckte den var skitsnygg faktiskt. Nej men alltså, hur cool blev jag, Ivy? Vad god du Vart jag ska? Nej men jag ska ingenstans, va? Ivy, vad tyckte du om min väska? är. Jättebra. Jättebra? Ja, det tyckte faktiskt jag med. Jag är jättenöjd. Vad tycker du om jackan då? Jättebra. Jättebra också. Vilken tyckte du var snyggast då? Jackan eller väskan? Jacka. Jackan var snyggast? Ja. Det är bra att jag i alla fall älskar väskan. Nej men alltså ärligt talat, tycker att den blev så snygg. Och ärligt talat, om man ska typ ursäkta köpet, så kan man också säga att man får in så mycket, man får in blöjor, allting. Ivy älskling, jag ska inte gå någonstans. Jag ville bara testa, för mamma köpte ju en väska och det var ju pappas jacka. Så jag ville bara testa det. Hon tog det, toppen, för en gångs skull. Hon lyssnar, wow. Nej men ärligt talat, jag blev i alla fall så nöjd. Och som sagt, jag skulle inte handla någonting. Så nu sa jag det bara, nu är det köpstopp. Alltså nu är det köpstopp. Som sagt, nu ska jag lägga på lite smink. Jag ska bara snabbt hoppa in i duschen, för jag la lite tan reveal förut. Ska skölja av den och sen börjar vi sminka oss. By the way, jag har glömt att visa er tror jag. Men när vi var i Seoul så fyndade jag också den här väskan. Den där Fendi-väskan. Alltså älskar den. Och jag fyndade den här i en sån här vintagebutik för 3000 spänn. Alltså jag tycker den här är så fin. Ja men ni hör ju, jag ska absolut inte köpa mer väskor. Nu räcker det hörni, nu räcker det. Men på tal om det så har det kommit hem ett paket från H&M här. Jag tänker att vi kan passa på att öppna det också innan jag sätter igång. Jag gör allt för att inte sätta igång och behöva fixa mig. Men jag tänker att då får vi det gjort också. Jaha, det var inte så mycket kul den här gången. Och här by the way köpte jag en mössa från H&M till Ivy. Jag tyckte att den var så fin. Alltså förlåt mig, men hur gullig? Jättegullig. Ivy, kom ett tag. Kolla, mamma köpte en mössa till dig. Vill du testa den? Oj ja. Sätt dig. Var den fin? Nej. Var den inte fin? Den är inte jag. Är den till Jej? Ja. Så. Det var till toppen. Han vill inte heller ha det. Du vill inte ha den, Ivy? Eller Nej, det har varit ett försök i alla fall. Ja, hur som helst, nu hoppar vi in i duschen. Alltså det är så skönt att stänga in så här från barn, från John. Och bara, nu måste jag ta en dusch. Jätteskönt att få komma bort från allt. Men alltså en grej jag måste fråga er. Vi ska ju prata hud och allting. Och hur min hud är nu. Och det är ju verkligen så stor skillnad faktiskt. Men jag fick de här pillerna mot mina pigmenteringar. Och det är så här transexamsyra typ. Bland annat, jag ska ta en sån här en om dagen. Och sen har jag inte fått mens. Alltså det har blivit liksom utebliven mens. Och då är det flera av er som har skrivit till mig efter att jag fick liksom medicin för pigmenteringar. Eller medicin, jag ska äta de här då i 3 månader. Då är det flera som bara så här, men du, jag äter också det. Är det transexamsyra? Och det innehåller någonting som ska vara rikligt mot stora blödningar och sånt. Och då kan det bli att så här, mensen blir väldigt mycket mindre och så. Så jag tänkte bara höra med er. Är det någon som har ätit såna här tabletter? De är egentligen inte mot pigmenteringar, utan de är typ mot rikliga blödningar. Men de kan även hjälpa mot pigmenteringar, vad jag har förstått nu i efterhand. Och jag har inte fått min mens. Och jag lovar er, jag har tagit 3 gravtest. Jag är inte gravid. Men mensen har fortfarande uteblivit. Så jag undrar, kan det vara de pillerna? Borde man sluta ta dem nu? Eller vad beror det på?
Alltså jag blir typ orolig för att jag gillar inte att fucka med systemet. Alltså kroppssystemet. Så jag blev lite orolig och kände så här, vad fan har jag gett mig in på typ. Och har jag fuckat upp någonting nu som är svår att typ rubba tillbaka. För jag hade ju äntligen fått min första mens liksom. Så jag trodde att jag hade kommit in i en cykel nu, men det verkar ju inte bli så. För det verkar ju vara så här, jag hade ju min ägglossning vad jag tror att jag hade. Men jag har inte fått mensen. Och som sagt, jag har tagit så många grabbtest så det finns inte på kartan. Så glöm det, börja inte spekulera i det, utan jag är inte gravid. Men det är någonting, antar jag, med de här tabletterna som har gjort att min mens har avstannat. Och det känns ju inte alls bra. Så är det någon som har erfarenhet av de här tabletterna, så säg till mig snälla. För det vill jag gärna i så fall veta. För i så fall slutar jag med dem liksom. Men de där sa inte att det var några konstigheter. Så det är därför. Och det var ändå läkare som skrev ut dem. Men jag tänkte bara göra en liten update på huden. Jag tycker att den börjar kännas väldigt, väldigt bra. Jag tänker att nästa vecka ska jag dela där ni ser hela behandlingen och lite tydligare så här före och efter. Men tycker att min hud har blivit väldigt, väldigt fin faktiskt. Inte helt felfri från pigmenteringarna, men mycket, mycket bättre. Här filmar vi fortfarande lite. Men det är liksom inte den här blaffan som har varit här. Men jag gjorde ju också 5 olika laserbehandlingar. Alltså 5 olika laserbehandlingar. Och sen la vi ju lite skin botox också. Typ här la de den. Här. Fråga mig inte varför. Jag vet inte. Och ärligt talat så vet jag inte om den gjorde någon skillnad. För det är inte så att jag ser någon skillnad på skin botoxen. Men jag ser ju absolut skillnad på huden generellt. Den är mycket mer stram. Den är väldigt glowig. Och jag tror också med bra produkter på det så blir det väldigt fint liksom. Så jag är peppad på att se. Men de sa ju som sagt att det bästa resultatet kommer efter 3 månader. Varför gjorde jag 5? Men 3 månader och nu har det bara gått 2 veckor. Så jag är fortfarande peppad på att se vart det här slutar liksom. Men gud vad jag snackar. Nu måste jag hoppa in i duschen och sen börja sminka mig. Okej, dags att lägga lite primer på ögonlocket. Och då tycker jag att den här är faktiskt toppen. Den jämnar också ut huden lite. En concealer som jag tycker är asbra, det är den här från Dior. Och den heter Forever Skin Correct. Alltså tänk om man hade lyxen att få ett till rum i en lägenhet bara på rad och ett sminkrum. Alltså fy fan vilken lyx. Du vet, att ha rätt ljus, för det är det. Nu sitter jag här i liksom mörkret och sminkar mig. För klockan är liksom 5 nu. Och jag känner bara hur färgerna säkert slår helt fel. Men jag har ingen annanstans att sitta just nu än i barnens rum. För där är det bäst ljus nu på kvällen. Och det värsta var att jag la precis ögonskugga. Och ni vet, precis när jag var klar med ögonen, då har Ivy doppat min penna i en svart. Så jag är liksom helt sotad och svart där, men inte där. Jag bara, toppen. Och jag hinner inte göra om det heller. Så nu är jag på väg mot middag. Och innan jag avslutar den här vloggen så tänkte jag också bara visa de här örringarna från Edblad. Alltså älskar dem tillsammans med samma ringar som jag hade på dagen. Och sen matchade jag upp mina örringar med den här ringen. Så jag ser ut som en riktig classic lady vill jag säga. Svart långklänning, en kappa och så här fina smycken. Och som sagt, nu ska jag på middag. Så med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Ja, det var allt för mig helt enkelt. Vi hörs snart. Hej då!